Hej Sveriges IT-kvinnor! Jag har en efterlysning. Inte på en grabb, utan på en kvinna. Därför att just nu så sitter jag och tittar hur ser det ut i registreringsläget inför Match & Go, vårt mentorskapsinitiativ. Och det är fortfarande så att det är fler adepter som söker mentorer än mentorer som har registrerat sig. Och det, så kan vi inte ha det, eller hur? Det är ju en fantastisk möjlighet att kunna ge tillbaka till någon som är på väg in i branschen. Hjälpa dem, ge dem råd, tips och tricks. Och också lära en massa av dem, naturligtvis. Så jag efterlyser mentorer. Sista anmälan är den 31 januari. Än hinner vi göra många adepter lyckliga där ute. Bra! Nu kör vi!